välkomna till min bemärkelsedag. Jag har någonting att fira idag, så idag ska vi ha lite fest. Tjo! Alltså, vad är det du firar? Jag vet inte. Vet du inte? Nej. Får du gissa? Du fyller väl inte år idag? Nej, jag fyller inte år idag. Namnsdag? Nej, ingen namnsdag. Nej. En katt fyller den år? Nej, jag har ingen katt. Nej. Ska du... Har du en... Jag vet inte! Jag firar min mammadag. Mamma, men det är inte mors dag idag. Nej! Jag fattar inte. Nej, du fattar inte. Men du vill göra tårta. Ett tårta? Ja, du vill göra. Ja. Alltid tårta. Alltid tårta. Jo, det är den här dagen för 23 år sedan som jag blev mamma. Och det är värt att fira. Aha. För det var något fantastiskt för mig. Det förstår jag faktiskt. Och då ska vi baka tårta. Men inte vilken tårta som helst, utan vi ska göra varm smörgåstårta. Men hörde jag två ord här? Varm och smörgåstårta tillsammans. Det är goda grejer. Lite mer matigt, inte riktigt fika, men det är så gott. Och mitt äldsta barn älskar varm smörgåstårta, så det brukar vi ha på hans födelsedag. Kan du gissa hur gammalt mitt äldsta barn är nu då? Jag gav dig en liten hint. Jag tror att ditt äldsta barn är 23 år möjligtvis. Ja, så är det. Så är det. Så nu måste vi börja här, va? Nu gör vi en sak, ja. Varm smörgåstårta. Två stycken, en till oss var här nu då. Mums i din magen. Då ska du få blanda ihop det som ska vara på de här bröden. Ja. Vi börjar med crème fraîche, har vi den? Det här är crème fraîche-skiss. Ska vi bara lägga på den? Nej, vänta lite nu. Vi ska... inte lägga på. Vi ska blanda i det här. Ska jag lägga i allt det här? Så i med bacon. Så bacon i här. Alla bacon i sig. Och receptet sen kommer finnas i beskrivningen under den här videon, så ni vet precis hur mycket ni ska ha. Och sen purjolök. All purjolök. Och tjoboj. Sen har vi champinjoner i med det. Champinjonisar. Och de ska vi ha på toppingen. Det var toppen. Tomat och ost på toppen. Så nu får du börja blanda här lite grann. Så kör jag i lite, jag blandar. Lite salt. Lite salt. På en höft. Som farbror Mölke sa, lite salten höften. Det ska vi mäta på. Lite svartpeppar och vitpeppar. Det här är jag undrar vad det här kommer smaka. Jag tror det kommer bli gott. Men jag har aldrig gjort en sån här varm smörgåstårta. Ja, det där blir nog bra. Då får du lägga en fjärdedel på här. Okej. Okay. Så man slevar på lite. Klickar man på det, va? Uppe på så, ja. Bra. Okej. Jag hjälper till. Vi gör det, det är lika bra. För nu är vi hungriga. Ja, jag är jättehungrig. Hungrig som en liten varg. Hungrig som en liten varg. Så. Nej, det är inte fjärde. Nej, det är inte fjärde. Vi måste ha lite mer. Jag får så. På med ett bröd till här på varje. Och sen och ett lager till. Kolla, titta. Oj, oj, oj. Det är krock här. Ja. Krock i slevandet. Och man kan ju så här, om man skulle vilja ha den vegetarisk, då är det gott med bara svamp och purjolök. Ja. Ska man lägga lite paprika möjligtvis? Oj, jag spiller. Man kan ta lite något annat man gillar. Ja, för det är okänt. Och du gör jättemycket. Jag har på. Ja, men... Det ska ta slut nu. Det ska ta slut. Det ska ta slut. Nej, jag är inte... Det här är så spännande. Vi vill inte ha koll. Alltså, jag vet precis vad jag gör. Och jag bara vimsar runt som en annan häst. Det blir bra. Det här har jag gjort så många gånger. Ja, det är första gången för mig. Så, nu ska jag lägga på lite tomat uppe på här. Bött på toppen. Oj. På toppen med tomaterna. På toppen. Som ett tomatmössa. Men jag har sett hur höga de blev. De är typ som ett berg. Du fick mera mig. Ja. Det är min dag. Ja, men, inte din dag. Ja, men, ja. Lite salladskrydda på toppen. Lite krydd. Och så på med ost. Vi får ta på din där. Ja, jag gör det. Det här blir så smarrigt. Är du nöjd med din? Det är jättespännande detta. Ja, nu ska den in i ugnen då, annars blir den inte varm. Nej, det blir en kall smörgåstårta. Så kolla.
Du kan ställa in det. Jag gör det, jag gör det. Så. Nu måste vi vänta en liten stund innan det är klart då. Ungefär 20 minuter. Så. Ja, tack för att du diskade. Absolut, inga problem. Nu är det rent och fint. Men du, det här med min dag. Ja, din mammadag. Min dag. Något så stort som hände mig. Alltså, jag måste berätta en sak för er. Att när jag blev förälder. Ja, hur många år sedan var det? 23. Så var det. Fattar inte det. Men då så gick det upp för mig lite grann hur Gud ser på mig som sitt barn. Jaha. För att när man fick den här lilla bebisen, han var född 5 veckor för tidigt också. Han var så liten. Och han bidrog inte med så mycket. Han hjälpte inte till så mycket hemma. Alltså, du menar, han diskade inte? Nej, han diskade inte som du. Nej, jag förstår, det kan vara kämpigt. Ja, han höll mig vaken på nätterna. Typiskt. Och han kostade ju en del också. Man var tvungen att köpa en massa bebisprylar. Oj. Löjer och grejer. Tänka sig. Mm. Och ändå... Fast han var till lite besvär så tyckte man att det var det bästa man hade. Mm. Jag älskar honom så mycket. Åh, jag förstår. Han hade inte presterat någonting. Han bara fanns till. Mm. Jag älskar honom för att han fanns till. Och då tänkte jag att det måste ju vara så som Gud ser på mig. Oh, nej, wow. Ja. Att jag, oj, mitt i min. Nu ska vi ta ut. Tar du ut det? Jag tar ut det. Precis. Ja, jag behöver inte göra någonting eller vara på något särskilt sätt för att Gud ska älska mig. Utan det räcker med att jag finns till. Så bryr han sig så mycket om mig och vill veta hur det är med mig. För när min son ringer, då behöver han inte berätta för mig att han har gjort något bra eller sådär. Utan jag vill bara höra hur det är med honom. Och jag vill att han ska må bra. Och så kanske det är när man pratar med Gud med. Man måste inte liksom säga, nu har jag gjort det Gud. Eller kan jag få det eller så. Han kanske bara är intresserad av hur det är med mig. Och hur jag mår. Och vad jag gör. Så det blev verkligen någonting som jag förstod mycket mer när jag själv blev mamma. Så det är en dag att fira. Oh, verkligen. Jag är lite så här, ni vet, mindblow. När man får en ny uppenbarelse när man lär sig någonting. Bara, wow, det här är ju så bra. Att på samma sätt som Anna sa, jag älskar sitt barn jättemycket utan att göra någonting. Så älskar Gud oss jättemycket utan att vi behöver göra någonting. Nej. Vi får bara vara. Det bästa att vi finns till. Ja. Oh. Och nu ska vi äta. Va? Ja! Alltså, ser ni den ens? Jag hoppas det, Oh, ser ni den? Jag vill äta. Ah. Tappa. Så, ha det så bra nu, så ska vi fortsätta fira min dag. Det gör vi. Hej då! Hej då med er!